Hans namn är Janne Hallén från Jumala på Åland. Snart doktor i historia. Vid en ålder av bara 24 blir han Europamästare på maraton. Fullständigt fantastiskt, och det är ett stort ögonblick. Ja, vart ska man vallfärda en dag som denna om inte till den här maratonstenen från Helsingfors OS? Och en dag som denna är det säkert också en och annan som undrar vem han riktigt är, denne Janne Hallén. Här följer en del av svaret. Träna hårt. Då ska man ta ut sig så mycket som det bara går. Det vänjer man sig med. Och man måste tycka om det lite också om man ska börja med sån här idrott. Det är samma träning som de flesta gör. Sen är det nog mindre variationer mellan individer. Det har inte hänt så mycket på träningsfronten. Jag tror att i hela världen så tränar de flesta ungefär på samma sätt. Sen är det några som är bättre, de tränar oftast hårdare. Man vet ju att man har gjort det förr och man klarar alltid av det. Det är ju, man vet hur det känns efteråt i duschen sen när man passerar någonting bra. Så man får försöka se lite längre än 5 sekunder. Och försöka stå ut med det som är för ögonblicket och koncentrera sig på belöningen efteråt. Man träffar ju sällan på någonting liknande i vardagslivet, men jag tror att man behöver någonting. Och det som är lite mer ansträngande än att bara ta bussen till skolan och gå och handla mat. Så jag tror man behöver lite mer om man ska känna sig som en fullständig människa. För vi är inte skapade för att bara sitta i fåtöljerna hela tiden, det tror jag knappast. Man behöver nog de här... Man kan njuta mer av att lata sig däremellan om man har känt på hur det känns och pina sig lite också. Janne tränar helst längs en 2 kilometer lång vägbank där han har havet på bägge sidor om vägen. Platsen har för honom inneburit en lindring av det årliga problemet pollenallergi. Den har ju varit lite olämplig, för den kommer just i julen när de stora tävlingarna börjar komma. Så jag har många år här varit i bra form. Fram tills just det att det är dags att börja tävla. Men nu tror jag nog att jag har hittat receptet för att slippa undan. Dels att man tränar på så här ställen och dels jag orkar också resa på träningsläger i juli. Så det borde nog gå att undvika i framtiden. Hör man som Janne både en mamma och en pappa som varit framgångsrika långdistanslöpare, så har man säkert fått i sig en hel del nyttigt med rågflingsgröten. I det här fallet bland annat en sund idrottsfostran. När jag var mindre så höll de nog tillbaka mest. Jag inte skulle tävla för mycket och så vidare. Jag tror att det har varit bra. Vad tyckte du om det då? Ja, det... Då kanske tyckte att man kunde ha farit på lite mer tävlingar. Och speciellt när man märkte att de andra var bättre. Jag tänkte att varför kan jag inte kanske träna lite mer nu då? Så att jag kommer i kapp, men jag har nog sprungit i kapp de flesta förbi också, åtminstone här i landet. Så att jag tror nog att det kan ha varit bra att man höll ut. Man väntar lite mer med riktiga satsningar. När jag var liten, kanske jag var kanske 3-4, ja, jag skulle säga jag var kanske 4 år eller sånt. Så då hade jag någon typ av sjukdom. Jag kommer inte ihåg vad det var, men i varje fall jag hade 2 mediciner som jag skulle ta. En som smakade illa och en som smakade gott. Och jag gjorde så alltid då att jag tog den godaste först, och sen var det väldigt jobbigt att ta den här andra medicinen sen. Men då sa min mamma att du kan ta den... Då smakar illa först och så tar du den här godare medicinen efteråt då. Och sen då gjorde jag så och jag märkte att det var mycket lättare. Och sen den filosofin, så den har jag kanske hjälpt mig i många situationer i livet senare också.
Jag har alltid varit intresserad av historia, men det var inget självklart val för mig att börja studera historia för den skull. För jag var intresserad av många andra ämnen också i skolan, som fysik och biologi och i stort sett det mesta. Men sen när jag började, när jag kom till universitetet, så då kom jag på att historiestudierna var väldigt fria jämfört med många andra ämnen som jag var intresserad av, till exempel fysik. Så det var mycket lättare för mig att kombinera andra intressen med historia då än vad det ska ha varit att kombinera det med till exempel naturvetenskapliga studier. Så det bidrog väldigt starkt till att jag valde historia som huvudämne. Man har de här historiska bakgrundskunskaperna i huvudet. Det gör att många företeelser som händer i världen och som man får reda på via nyheter och så vidare, de är kanske inte riktigt lika nya för en historiker som för andra, utan många saker som man träffar på i nyheterna är sånt som man som historiker vet att det hände något liknande här för 200 år sedan, eller det här hände på andra ställen i världen också. Så att det tar bort kanske den värsta överraskningskänslan inför större katastrofer, och det gör också att man kanske blir lite mer analyserande istället. Man tänker efter mer än man känner efter kanske när det händer, när man försöker analysera världspolitiken och så vidare. Om man tar till exempel en sån sak som terrorism, så om man tänker tillbaka 100 år i tiden, då var det finlandssvenskar och ålänningar som gjorde politiska självmordsattentat till exempel. Så det är inte mer än 100 år som skiljer oss från de länder i världen där sånt är allmänt idag. Hej. Hej. Hej, hur gick svenska provet? Det var jätte svårt. Oj då. Ja. Är det något ord du undrar här? Ja, kan det hjälpa? Jag ska visa dig. Jag ska visa dig. Tack, nej. Avsida av det. Avböja. Och sen betalning, avgift. Ja. Och sen bestämma. Där ska vi ta lite kaffe eller te eller någonting. Jag börjar bli törst. Ja, men det är du som ska. Du som ska laga. Det är din inte. Tur. Okej. Okay. Jag går och lagar då. Okej. Okay. Jag kan fortsätta med det. Bestämma. Vill du ha smörgås också? Nej, tack. Då tar jag allihop du själv. Du har smörgås. Du får ta den där med sken. Okej. Okay. Det är mera socker. Tack. Tack. Jag undersöker norska, svenska och finska läroböcker från det kalla krigets period för att undersöka hur de här ländernas olika utrikespolitiska läge påverkade synen på Sovjetunionen och USAs historia och samhälle och ekonomi och så vidare.
Och det centrala där för mig, det är just hur utrikespolitiken påverkar samhällsklimatet då. Och jag tycker att läroböcker är en väldigt god mätare på det här samhällsklimatet, för det är kanske de mest historieböcker är de mest spridda, historieläroböcker är de mest spridda böckerna som berör historia och så vidare. Och samma sak med geografi, det är geografiböcker, det är där som de flesta människorna kommer i kontakt med andra länder. Så att om det finns någon typ av officiell historiesyn, så då är det just i historieläroböcker man kan förvänta sig att hitta det. Därför är de väldigt bra att undersöka om man vill undersöka ett lands officiella historiesyn, så att säga. För mig så är ju Åland min hemmaplats då, där jag växte upp, och jag bodde här ända tills jag var 19 år innan jag flyttade till Uppsala för att studera då. Så jag har ju alla mina barndomsminnen och hela min uppväxt här på Åland. Det känns som att jag kommer hem varje gång som jag kommer till Åland. Jag kommer ihåg en gång när jag gick i, han skulle väl börja sexan i lågstadiet, mellanstadiet. Och då bestämde han sig för att han ska inte åka skoltaxi mera. Annars hade han tillgång till skoltaxi fastän det är dryga 2 kilometer till skolan, därför att det är en farlig väg. Men han bestämde sig för att han skulle gå. Därför att han hade läst någonstans att i Kenya finns det fina löpare och de springer till skolan. Så här kunde han kanske inte börja springa, men han gick i alla fall till skolan. Och det gjorde han. Han åkte inte taxi en gång efter det att han började sexan. Och det är typiskt Janne. Bestämmer han sig för någonting, då driver han igenom det. Jannes intresse för historia och böcker och läsande, det började väldigt tidigt. Och speciellt minns jag en gång när han var på, till Sverige på klassresa, skolresa. Och när han kom hem så hade hela hans reskassa, alla fickpengar, gått åt till gamla historieböcker på ett antikvariat. Och då var han, tror jag, 9 eller 10 år, så att det här intresset satt djupt då redan, mycket tidigt. Och ännu tidigare än det också. Så att om jag skulle beskriva hur Jannes intresse när han som liten pojke, så det var nog böcker och helst då historiska böcker. Havet har ju alltid varit väldigt viktigt på Åland, dels för det är fortfarande med sjöfartsnäringen och så vidare, det har alltid varit så. Och min familj, de var ju fiskare då för bara några generationer sedan. Och min farfar var sjöbevakare själv, så han fick också försörjning från havet på det sättet då. Och för mig också är det personligen väldigt viktigt, för alltid på somrarna har jag varit hemma hos mina farföräldrar då på vår sommarstuga på Kökar. Och där på somrarna har vi fiska och rott omkring, och på våren har vi jagat sjöfågel och annat sånt. Så att jag har alltid haft en väldigt nära relation till skärgården. Jag kanske känner mig på sätt och vis ännu mer hemma där än här mitt på åländska fastlandet i Jomala då. En sak som man kanske försöker få fram i uppfostran av sina barn, så är ju det att man försöker att de ska bli självständiga individer som vågar ha sina egna åsikter, vågar vara sig själva helt enkelt och inte alltid behöva följa andra och vara precis som andra, utan våga vara sig själv, stå för det man gör och det man säger. Det tror jag är viktigt, för då har man också ett eget
självförtroende. Och det behövs om man ska vara en framgångsrik idrottsman. Löpning är också på sätt och vis väldigt bra att kombinera med studier för att åtminstone under de lättare träningspassen så man får väldigt mycket tid att tänka och tankarna kommer väldigt lätt då när man springer. För hjärnan är ju helt frigjord och har inget annat att pyssla med så det kommer väldigt lätt. Att man bearbetar sånt som måste tänkas igenom, det blir genomtänkt under träningen. Det funkar väldigt bra att ha pappa som tränare. Dels när man är på träningsläger får man ju helst en så stor telefonräkning när man ringer hem då. Och sen är det ju det är väldigt praktiskt att ha en så nära relation. Jag tror det ska vara svårt att ha kanske en lika nära relation då med en tränare bara. Det finns väldigt många exempel på många tränarrelationer där människor gifter sig efter ett tag och så vidare. Så att just den här nära relationen mellan tränare och idrottare, speciellt i friidrottare som är en sån här individuell gren. Då. Så det blir en väldigt nära relation och antingen så finns den där från början eller så kommer den efter detta. Däremot här då kanske någon sån här 2000 meter eller 1000 meter. Men det sjätte, ja. Ja. Vad är det för fel i där? Är det 13 dagar? Men det tror jag inte. Ja. Någonting sånt. Jo, men 1000 till 3000 meter kan man skriva. Det spelar ju ingen större roll egentligen. Jag skriver 1000 till 3000 meter. 1000 till 3000. Totalt 10-12 kilometer. Max 10 nu till den här för det första då. Blir ni många där i Sydafrika i år då? Det blir säkert något 20-tal eller så. Jag vet inte riktigt, men det är många finländare och många svenskar också så det blir säkert. Ja, ett 20-tal ungefär ska jag tro. Ja, är det så stort ställe att det inte så många? De har byggt ut i år flera hus. Jag tror att samhällena här i Skandinavien, de har nu kommit ur det skede när historikerna håller på att bygga upp de här nationella myterna. Och nu pysslar vi mest med att riva ner det som historikerna två generationer tidigare håller på att bygga upp. Men många andra länder, de har just börjat komma in i den här fasen. Många länder som nu är nya nationalstater, de håller på att pyssla med ungefär samma saker som vi pysslar med här i början på 1900-talet. Historia är ju inte separerat från samhällsutvecklingen utan där det finns en konflikt så använder man sig av alla tänkbara vapen och historia är ett av de ideologiska vapen man kan använda sig av. Då. Väldigt många historiker och till en viss del jag också, de är fortfarande kvar i vad man kallar för historiematerialism. Man tycker att ekonomiska faktorer är viktiga för samhällsutvecklingen. Och då befinner vi oss nu i en senare fas av kapitalismen så att säga. Och de flesta länder i världen börjar komma in i den här fasen. Och då kan man se, i de här länderna kan man se ungefär samma problem som man såg i England på 1800-talet och i Finland började på 1900-talet. Det är samma motsättningar och samma problem. Så att många av skillnaderna mellan till exempel Finland och många afrikanska länder. Det handlar inte så mycket om
olika kulturer som har olika timing då i samhällsutveckling. Jag kommer ihåg när jag var på träningsläger i Marocko en gång, så då skulle jag hjälpa till i köket. Och då brände jag mig på en kastrull och då sa kökspersonalen att jag brände mig därför att jag hade så fina händer, för jag har aldrig arbetat någon gång. Men då så drog jag av mig skorna och visade mina fötter och sa att med de här har jag arbetat i varje fall. Och de ser betydligt mindre fina utan händerna då. Jag tror att jag fortfarande kan förbättra mig i alla avseenden som löpare. Det finns, jag har inte något tak egentligen i något avseende. Och där jag har min starkaste sida, det är nog på uthållighetssidan då, eftersom mitt maratonlopp nu här i München, det är både ska jag säga, tidsmässigt och relativt de andra löparna, så är det betydligt bättre än vad jag har prestera på kortare sträckor. Så det är absolut där som jag har min största styrka, och det är säkert där som jag kan utvecklas mest också, för vanligtvis så kan man utveckla sina starka sidor mer än sina svaga sidor. Så att säga. That I'm taking you to now. This was the chief in charge of all the workers on this pig farm. His name was Spielman. He had four wives. And each of these wives had his own hut. But the wife that he married first, her name was Lena. She was the head wife. She decides what's going on, and she controls the other three wives as well. But each of them has got their own house, had their own house in the kraal. And Spielman could now sleep at any of these houses whenever he wants. But he must arrange it before the time with the head wife. So this is the graveyard? Yes, Janelle. This is a whole graveyard here up at this hill, surrounded. Marked off by these stones. You can see the stones are packed here in a circle right around this hill here, and inside is the graves where they bury their people as from years ago when the farm was bought by our great grandfather. And you will see new graves and you will see old graves inside. They still bury their people here whenever one dies. Nu här i Sydafrika så tränar jag på en farm, och här finns både det finländska och det svenska laget här. Och landslagstränaren för det svenska laget, han har ställt många av de svenska löparnas träningsprogram efter mitt träningsprogram. Så jag har haft stor nytta av dem på träning, och vi har hjälpt varandra väldigt bra. Och de har varit på samma nivå som mig också, speciellt Mustafa Mohammed då, som verkar vara i väldigt bra form, så vi har haft stor nytta av andra.
bra träning den här gången. Det var det snabbaste vi har sprungit på. 5x2000. Men vi var båda i ganska bra form idag, tror jag. Så därför så, vi kunde hjälpa varandra och dra varandra till bra tider. Jag håller på att spela väldigt dåligt. Med mina kort. Jag skulle ta alla ju. Jag får se att du gör det. Nej. Ja, jag har en, tror jag. Nej! Nej, det är hur många kort har du kvar? Jag har bara ett kvar. Jag har tre kvar. Nej! Men jag fick nog, för det låg två stycken precis bredvid. Men ja, men det var de som var kvar. Jag frågade om det var dem, men du fick ingen svar så jag tog dem. Alltså, det var pappa som var över. Ja, men de låg mitt i där. Jag följde aldrig med att räkna. Det är klart att man, när man är bort får man får lite hemlängtan ibland. Och förr när jag gifte mig så hade jag egentligen aldrig hemlängtan när jag var bortrest. Men nu brukar den komma efter några veckor så att säga. Nu för tiden finns det telefoner och annan teknisk utrustning som gör att man kan hålla något sån här bra kontakt. Och sen blir det desto roligare när man kommer hem. Så att det, men visst, det är en liten påfrestning att behöva vara borta så långa perioder. Jag tror det finns en viss rasism överallt. Jag tror att den här klassiska rasismen där man pratar om olika raser, olika mentala egenskaper och så vidare, den har nog försvunnit i ganska hög grad. Den var i läroböckerna på 30-40-talet fortfarande, men sen har den försvunnit därifrån. Nu tror jag den har försvunnit mycket ur folks medvetande också. Men det finns ju andra typer av främlingsfientlighet, och den finns ju kvar fortfarande som baserar sig mer på kultur och påstådda nationella egenskaper och så vidare. Och den är nog svårare att komma åt. Ja, det är väldigt roligt att se alla 5- och 6-åringar tävla där. Och det är nog faktiskt lika roligt också på internationell nivå att tävla. Men det finns så mycket annat som kommer till dessutom, så det kanske inte syns lika bra. Ja sieltähän tulee vähitellen areenalle ja kiertää täällä sitten sen yhden kierroksen. Ja sen jälkeen maratonurakka on ohi. Ja sen seurauksena mies tekee sellaisen merkinnän suomalaiseen urheiluhistoriaan, ennen kaikkea kestävyysjuoksuhistoriaan, että sen ennustaminen olisi vaatinut kyllä melkoisia lahjoja. Jopa Delfoin oraakkeli olisi saattanut erehtyä siinä. Den största känslan var nog det att han gjorde det. Han grejade det. För att det hade varit en enorm uppladdning. Han hade inte gjort en enda tävling på hela året. Han hade satsat allt på ett kort. Och i maraton då, det kan hända som jag sa, vad som helst. Det kan hända någonting med magen, någonting med att du inte får din vätska eller någonting. Någonting med skorna eller något sånt. Som du inte egentligen kan rå för själv. Och allt det här ska lyckas. Och det gjorde det. Plus att han då var i god kondition. Och allt det här tillsammans gjorde ju det då. Att det gick. Och det var nog den största känslan. Liksom att allt lyckades. Han gjorde det här. Allt på ett kort och det går vägen. Och det är enormt alltså. Suomi ottaa maratonilla Euroopan mestaruuden vuonna 2002. Janne katsoo, että siinä menee miehiä, mutta he miehet menevät vasta viimeistä kierrosta. Janne Holmeen tulee maaliin ja voittaa Suomelle Euroopan mestaruuden! 2:12:15 ja vuosikymmenten sensaatio suomalaisessa kestävyysjuoksussa on tässä kuvassa. Janne Holmeen Euroopan mestari maratonilla. Mitt EM-guld i München, det har betytt en hel del för mig naturligtvis. Det är inget säkert val på något sätt. Man vet aldrig hur det kommer att gå. De flesta
misslyckas, måste man ju säga. Och det här var en skön bekräftelse på att jag var på rätt väg och att mina träningsmetoder fungerar och att jag antagligen har många bra år framför mig fortfarande. Det har varit en viss dragkamp på mig efter det här EM-guldet. På Åland så ville man gärna att jag ska ha den åländska flaggan. Jag sprang ärevarv och många finländare skrev brev till åländska tidningar och sa att haha, ni ser, han sprang med den finska flaggan och ni kommer aldrig att bli självständiga. Och sen i Sverige så skrev man att jag var allsvensk och så och liknande. Men vad jag har sagt själv om saken är att alla som vill känna sig glada över mitt EM-guld, de har rätt att göra det också. Oberoende om de kommer från Finland eller Sverige eller Åland eller Sydafrika eller var i hela världen de kommer ifrån. Jag ska försöka hitta någon mer långsiktig princip som kanske livsprincip som kanske räcker längre än löparkarriären. Så då är det att göra sina egna val och göra sina egna misstag. Och att ifall man gör misstag då, inte göra samma misstag som alla andra gör. Tack för dina kloka uttalanden. Ja, inget. Tack, hej då.